Jaha. Även denna dag. Denna tisdag. Kikar vi lite mer på Uppsala innan vi drar vidare. Här är, som de flesta kanske vet, Uppsala domkyrkan. Även om den är lite olik sig med diverse ställningar runt omkring sig. Vi ämnar väl snart att gå in i den där porten för att se vad som finns där inne. Och här sitter Bjästas största influencer. Och inser att... uppdatera sina posts. Nej, jag bara tar lärdom om hur de här som gör pengar på det här, våra influenser. I ett fall så är det nog snarare ekonomiskt bakslag. Men de gör något som inte jag gör. Succé. Ja, precis. Kanske just själva budskapet man har. Jag tror att jag spretar för mycket. Man ska koncentrera sig på en grej. Närstudie av myror. Smaka glass på olika offentliga toaletter eller något sånt där. Det tror jag säljer. Mm. Annars kan du ju sitta på YouTube och skrika och titta på andra YouTubers. Det verkar vara det som gör bäst. Ja. Kanske det där, men jag är ingen kompetent. Jag vill gå min egen väg.